Känner du för att prova något nytt? Odla ett intresse? Eller bli inspirerad? Kom då till oss på Studieförbundet Vuxenskolan. Vi kan erbjuda mängder av spännande kurser, föreläsningar och evenemang runt om i hela Halland. Vill du veta mer om våra kurser så botanisera vidare i höstens stora kursprogram som finns ute nu.